Jag och min flickvän har varit tillsammans i 3 år. Hon har en tvillingssyster som ser exakt likadan ut. De är enäggstvillingar. Vi alla hade varit ute och festat och bodde ihop i en stor lägenhet i Göteborg. Vi hade kommit hem och jag hoppade in i duschen. Efter jag varit i duschen så la jag mig i sängen och idkade samlag med min tjej. När jag tittar upp så inser jag att det är hennes tvillingssyster jag precis haft sex med. Vi har inte pratat om det sedan dess men det äter upp mig inifrån. Vad ska jag göra? What the fuck? Tja, mitt namn är Anis Dondemina. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Shurda. Har du sett min Philip Dickman? Hello! Du gör hello jättebra. Men det är bara för att du är import på insidan. Vet du, jag märkte med dig. När jag kommer tas din import ut. Ja, du tar ut importen i mig. Det är så, folk vet powers. Inte bra med från orten. Folk vet inte, man. Eller jag var folk, vet du vad som hade varit bäst? Berätta. Om de hade fått höra våra samtal behind the scenes. Nej bro, för vi hade blivit fucked. Ja, vi hade blivit sönder fucked. Vi är värre än Garys, jag och Philip Dickman. Vi snackar skit. En timme minst innan vi börjar filma. Timme, en timme efter. Varannat ord är en svordom. Och var sjunde ord byter vi subjekt som vi snackar skit om. Ja. Men det är alltid kul att du är med. Men innan vi pratar om det vill jag säga, prenumerera på kanalen om ni inte har. Vi går med staplande steg mot 500 000 prenumeranter, subscribers. Och när jag når 500 000 då ska jag raka mitt skägg. Jag kommer se ut som en batata. Du kommer se ut som en fucking råtta. Jag kan inte heller raka mitt skägg. Eller vet du vad? Mustasch kan jag inte raka. Ja. Skägg går. Men tar vi bort vår mustasch, vi ser ut som råttor. Ja, men jag ska raka allt. Fy fan. Ja, så tryck på prenumerera om ni vill se det hända. Och kan vi få 10 000 likes? Om vi får 100 000 likes, då rakar jag håret också. Men jag kommer aldrig få 100 000 likes. Men fattar du har mig. Ändå alltid keps och mössa. Fatta mig utan skägg och utan hår på huvudet. Du kommer se ut som en punkhula. Idag ska vi lösa era problem. Folk har fett med problem. Alltså. Jag har insett att folk har problem. Jag tror att deras problem blir värre när det är en global pandemi. Det finns studier som visar att folk blir mer misshandlade hemma och sånt under pandemin. Det var inte dit vi ville gå. Vi skulle ha skämtsam tåd. Hej. Jävlar. Ja, det var mörkt. Men det ligger nog någonting i det. Tänk om folk är hemma. Folk har problem. Folk är arga. Ja, och de kommer inte ifrån varandra. Nej, och då... Ja, jag tror många gör mycket barn. Har du inte sett en video? För jag ska visa det sen. Ja, tack. Jag tror många gör mycket barn. Om 9 månader. Och 6 månader. Jag tror folk har... Jag tror inte... Antingen ja, de alltså det stämmer. Det folk är med varandra och de utråkade, så for why not? Ja. Men, jag vill inte göra det mörkt, men folk är arga. Ja. It's anger. Fast det finns anger, vad heter det? Make-up sex. Ja. Vi har bett er på Instagram att Anis Donomina och att Philip Dickman skickar in era problem. Följ oss även där. Och vi har fått lite intressanta bekymmer här. Som jag tänkte att vi ska ta i tur med. Och vi går ut direkt. Den första personen säger jag vill vara anonym. Man är alltid anonym här. Hur kommer man ut inför sina homofobiska föräldrar? Jag frågar. De ställde den här frågan till pappa. Pappa fick hjälpa med problem. Han sa det bästa jag har hört i hela mitt liv. Han sa: vänd dig. Hallå. Vänd dig till den svagaste föräldern. Det är pappas ord. Vänd dig till den svagaste föräldern. Få dem på din sida först. Typ, okej, de har deras åsikter, men det går att typ bryta dem. När ni har fått den på din sida så kan ni kommentera den andra. Jag tycker det var smart. Skitbra tips. Ja, det var jävligt smart. Oftast är det så här, hade det varit i min familj, då hade jag gått till min mamma först. Och sålt in till henne, för att hon hade så här, mammor har en annan effekt på alltså pappa. Ja, de är det enda han lyssnar på. Ja, och de bestämmer i slutet av dagen. Exakt. Förmodligen. Och även fast baba är en sån arab macho. Så ja. Så mycket bra tips faktiskt. Det är pappas tips, så om det inte funkar, bli inte arga. Men jag tycker också, gör det som känns rätt. Alltså, egentligen vad vi borde säga är, var dig själv, det här är vad vi borde säga. Okay. Var dig själv, ja. Kör din grej, säg till gillar dem. De inte dig, fuck you och gå på till gatan. Det, boom. Så, hallå. Ja, men sen kommer verkligheten in. Sen kommer verkligheten in. Men heja dig, vi tror på det. Jag har gjort slut med min tjej, men jag kan inte glömma bort henne. Vad fan ska glöm henne! Men det är inte så enkelt. Jag hade de här 40-problemen. Jag kan inte glömma henne. Glöm henne! Det är, jag hör dig. Men det är bara för att du är riktigt hopplös romantiker. Ja. Jag tycker du är riktigt mobbad. Jag har tagit det här med dig. Du blir kär så. Nej. Vet du varför jag inte har respekt för din kärlek? Varför? Du blir kär så. Okay. Sen släpper du henne så. Nej. Och sen hittar du nästa så. Nej. Jo. Nej.
Jag håller inte med. Du vet att jag det, kan se det finns grejer. Det är en grej att dejta någon, den andra grej att vara kär. Det är en grej att vara, jag är kär i kärleken. Okej? Okay? Jag älskar tanken av att vara med någon. 100%. Och jag kan vara med någon. Det betyder inte att jag är kär i dem. Jag kan vara kär i tanken av vad det kan bli. Men du... Bror, du... Vänta, jag ska skicka upp dig på läktaren här. Men du kan dejta någon och tycka om någon. Men det behöver inte betyda att du är kär i någon. De, ja. Och sen så här. Jag har... Men då har du inte svårt att glömma dem. Vänta. Nej, det har man inte. För då är man inte kär. Tack. Han här var kär. Men det jag ska säga också är att Philip Dickman påpekar att jag har kanske vid 2-3 tillfällen bett han skicka videomeddelande till en tjej som jag träffar under de 3 åren vi har känt varandra. Och det är för att när jag träffar någon, och även om jag inte är kär i personen, om jag bara har fattat tycke för någon, då vill jag göra den glad på alla sätt jag kan. Det är därför jag, men kolla. Jag är övertygad om att det finns kanske max 2-3 i ditt liv du verkligen... Ja. Som jag har varit kär. Kär. Typ M. Okej, men nu också här grejen. Jag har aldrig blivit catchad typ otrogen. Inte heller. Så jag tänker, om du kanske har blivit catchad otrogen och hon vill inte ha dig, jag fattar, det kan vara svårt att släppa det. Ja. Men om ni bara har växt ifrån varandra, om inte hon vill, släpp henne. Ja. Gå vidare med ditt jävla liv. Ja, för att svara på frågan. Jag har en grej som jag har såhär. Om jag har träffat någon som jag fattar tycker för och som jag säger, fan det här var en bra tjej, och sen är det skitit sig av olika anledningar, då har jag alltid tänkt, det fanns ett liv innan henne. Men du är så dramatisk, det händer, man hittar en partner, man släpper en partner. Släpp det där. Jag var en människa innan. Jag var en människa innan henne. Och jag ska påminna mig själv att inte tappa mig. Sluta vara dramatisk. Nej, det är vackert, kärleken är vackert. Jag var tillräcklig förut och jag får hitta tillbaka till mitt sanna jag. Du är simp. Jag lovar att han här är simpens farsa. Men du är stolt simp och det respekterar jag. Men du också, döljer inte det. Jag är inte det till vem som helst. Nej, det vet jag. Men jag har svårt för simpigheter. Du ska bara huvudregel i livet. Du simpar för 2 sin liv. Din mamma och din fru. Och din dotter. 3. Och din morbror. Så jag fattar inte. Ni simpar för en. Ni offrar ett liv för henne. Ni mår dåligt efteråt. Ni kan inte släppa henne. Håll käften. Men vad ska jag göra då? Om jag träffar en tjej, jag tycker hon är skitnice, så jag gör allt för henne. Ska jag inte göra allt för henne? Du måste... Nej. Vad jag säger... Ja, för det första, du ska inte göra allt för henne. Det finns något som heter självrespekt. Har jag inte självrespekt för att jag gör en... Jag blir glad av att göra en tjej glad. Nej, du har det i mina ögon. Jag är kanske för... Jag är kanske skadad. Ja, jag tror du är skadad. Men så här, ge inte din respekt och din kärlek till vem som helst. De måste först ha förtjänat det. Ja, men det håller jag med. Så ni bygger och ni förtjänar. Ja. Och hit och dit och ni har hälsosam relation. Gör allt. Ja. Går det inte, då vet ni att ni har gjort allt och ni kan gå vidare med livet. Men du är med en tjej i en vecka och du är kär. Jag vet hur du är. En vecka du är kär. Nej, du har jag fått är kär i kärleken. Nej, du har fått smaka på det pompon och du blir kärlek för. Vi vet hur du är. Det här är skitsnack, jag håller inte med det här. Men kontentan är att Filip, han är sån hård. Wow, jag trodde du har fått ditt hjärta krossat med knep. 100%. Nu du har så här sköld, du är rädd. Jag ljuger inte, jag har. Ja. Det är men därför du gör så här. Våga, bror, våga. Men kasta ut dig själv. Våga hitta kärleken igen. Jag säger inte det är fel att kasta ut dig. Jag säger bara, jag tycker det är jättekonstigt när folk, typ du kollar på PH eller Ex on the Beach och de är kära och gråter efter något efter 15 minuter. Ja. Mår du bra? Nej. Fattar du? Hur kan du bli... hur mår dina hormoner? Men då är man inte kär. Men jag vet, men de blir kära och de är förkrossade och mina sår... alltså, lugna ner. Ni har känt varandra i 15 minuter. Ja. Gå vidare. Det är gott. Förlåt, jag bara skriker. Vi tar nästa fråga. Det här är bra för dig. Jag är ju inte så bildad. Men det är ju du, för du pluggar. Oj, självinsikt. Ja, jag vet inte. Jag är stridsmart ställd. Jag är en idiot. Men jag ska börja högskolan snart och är jättenervös för ny plats, nya människor och svårigheter. Jag har svårt att ge tips, för jag var inte den typen. Om jag bytte till ny skola, redan innan, alltså följade ingenting. Jag hade alltid lätt för att få vänner. Mitt problem var, jag tycker inte om någon. Det är inte fel på folk. Jag är konstig. Så typ, jag kan inte relatera till det där. Jag gillar att vara ensam. Ja. Kan du köra, fattar du det? Nej, jag gillar sällskap. Jag gillar sällskap typ en, två. En tjej, en vän. We are perfect. Ja. Hänger du med? Du vet så. För många, alltså folk, jag tror det handlar om typ din uppväxt. Ja, det här grundar ju sig i osäkerhet också.
Ja, förmodligen. Men jag är uppväxt med att vara omringad av typ släkt, vänner, hit, dit, huvudvärk. De vill det, de vill hit, drama här. Så i och med att jag flyttade när jag pluggade så vill jag bort från människor. Fattar du vad jag menar? Så jag har svårt att relatera. Jag skulle bara säga, var dig själv. Det är jätteklisch, jag hatar det ordet. Jag hatar var dig själv. Var dig själv. Hitta du vem du kärlek. Ja, men var dig själv. Folk kommer tycka om dig om du inte är en idiot. Vet du vad? Speciellt när du kommer till en ny plats. Fejka inte att du är någon. Exakt. Var inte något du inte är. För om du fejkar att du är någon kommer ditt problem senare vara att folket du har runt omkring dig gillar inte dig för den du är. Och samtidigt kommer du inte känna dig hemma. Du kommer känna dig ensam fast du är omringad av miljoner människor för du inte är dig själv. Och det kommer ut, det är falskhet utstrålas. Ja, 100%. Alltså för det mesta av er som är fake och låtsas vara någon inte är, det är jättegenomskinligt. Ja, var dig själv. Ja. Hellre jag är med en som är stolt tönt. Ja. Du vet vad jag menar. Ja. Du är i klubben, den här tönten går lost på dansgolvet. Men jag hypar, jag är glad. Embrace din töntighet. Men är du typ någon som ska leka typ jätte... Det är därför jag också diggar dig jättemycket. Ja, du, om vi har problem med något, om mina kläder är fula, du säger att de är skitfula. om jag tycker du gör det här för mycket, vi låtsas inte. Nej, det är jättebra. Vi är väldigt raka. Ta inspiration av oss. Vi skiter i. Ja. Många hatar oss. Ja. Andra gillar oss. Så är livet. Gå vidare med livet. Men jag tror också att det är därför våran relation har varit... Vi har haft en väldigt stark relation. Mm. Och också så här, aldrig, varje gång vi har sett i princip, och då har vi videos. Ja, ja. Och ingen av oss giddrar såhär, åh, du vill bara träffa mig för du vill göra videos. Nej, nej, vi bara vet, och sen vi vet, vi har kul, vi garvar och vi vet vart vi är. Ja, nej, det är, våra vänskap är väldigt genuina, jag uppskattar den. Ska du veta. Okej, okay, vi går jag vidare. Jag kan inte vara lika öppen när mina, jag kan inte uttrycka det på samma sätt som dig, men jag tackar och bockar. Respekt. Du behöver gå och träffa en psykolog. Jag behöver en psykolog. Behöver... Sänk din själv, brorsa, vad är det? Är olyckligt kär i mitt ex och mår skit på grund av det. Hade hört av mig men han träffar en ny. Gå vidare. Jag tycker det bästa som kan hända när folk släpper varandra är när... Är det en tjej eller kille? Tjej. Om han är otrogen, för då har du fått svart på vitt varför du inte ska ha med han att göra. Du vet, om du har varit med en tjej länge. Ja. Och det är lite så här att du misstänker vissa grejer framåt. Sen du kanske bastar henne och har snackat med henne. Det är det bästa. Det är kvitto. Ja. Det är Gud har skickat ett kvitto. Släpp honom! Ja. Kasta arrivederci. Och jag tror också så här, någonting jag gör väldigt mycket när det spelar ingen roll om det är relationer eller om det är någonting i jobb eller vänskap eller vad det är, om något skiter sig, då brukar jag alltid tänka att det var inte meningen. Det är inte svårare än så. Jätteenkelt. Det är så skön grej att kunna luta sig på också. Så att så här, speciellt när du har fått det så svart på vitt. Ja. Ni är inte ämnade för varandra och även om ni det här är det värsta tjejer gör. Sluta kolla efter potential. Han har potential till att vara en bra man, men han är otrogen, så jag ska laga honom. Laga han, kasta. Ja. Du förtjänar bättre, kasta. Kasta. Om du vill ha cola, bror, köper du en colaflaska eller åker du till Indien för att importera vatten och går och hämta plast från höger och går och hämta ett recept där och skapar din egna fucking colaflaska. Köp en colaflaska som är klar. Ja. Han här är inte klar, bror. Han är rutten. Och ja, nej, jag håller med dig. Så att ja, vi går vidare. Jag var tillsammans med mitt ex i 2 år. Han gjorde slut och hans anledning var att vi var för olika. Vi har bråkat en hel del de 2 senaste månaderna, men inget som jag tyckte var så jobbigt för att göra slut. Kort och gott, efter 2 veckor efter att vi gjorde slut så började han festa och ligga runt som en galning. Nu efter en månad har han Tinder. De flesta jag känner säger att det här är hans sätt att sörja. Borde jag skriva till honom eller skita i det? Vem är de här flesta? Han sörjer inte. Han känner sig infängslad och han vill fly. Kasta han. Kasta. Kolla här, när det kommer till lojalitet och kärlek, det finns 1, människor som uppskattar lojalitet och kärlek. Det finns 2, människor som inte vet vad de ska göra med och känner sig infängslade. För även fast de får lojalitet och kärlek, de kan inte ge det tillbaka. Han var typen som känner sig infängslad. Han förtjänar inte lojalitet och kärlek. Kasta honom. Han sörjer inte, han är en fuckboy. Han är inte ens fuckboy, vet du varför? För ni är inte tillsammans längre. Han har rätt att ligga rundor. Ni är bara inte ämnade för varandra. Det är inte att du är bättre eller sämre. Det är inte att han är bättre eller sämre. Du är fucking olja och han är vatten. Kasta honom. Kasta. Ja, det är fett skönt att du är här. Jag behöver inte säga någonting. Skrik, förlåt, jag skriker jättemycket. Jag ska alltid skrika för mycket när jag kallar. Jag får utlopp för mina tankar. Jag vill starta eget. Vi går bort från kärlek. Bra, tack. Jag vill starta eget. Har en egen idé men inte ekonomin. Bästa tipsen att starta eget. Börja du.
Att starta företag, det är som att gå ut i krig. Okay? Du går inte underfinansierad eller dåligt planerad. För då kommer du få äta varje gång. Jag kommer inte ihåg, jag läste någonstans hur många procent av alla företag som startas som avvecklas samma år. Det var så här jättehög procent. Så att jag är allt för att man ska jaga sin dröm, att man ska tro på sig själv och man ska göra det. Men ha en plan. Ha ekonomin. Räkna ut dina tre nästa år. Hur ska jag överleva de här tre åren? För de första två, tre åren du kommer förmodligen gå back. Och det måste man räkna med i majoriteten av branscher. Det är lite så här som det jag gör nu och det bolaget som jag driver här, det gjorde jag gratis i hela mitt liv. Exakt. Det är så många år av slit innan det faktiskt, det är typ sen ett år tillbaka det verkligen började dra in, alltså så här, mer än vad jag någonsin vågar tro liksom. Du sa i princip det mesta. Jag kan säga som så här, jag kan bekräfta vad du sa. De första två åren tjänade jag typ 25-30 000. Kanske, alltså ja, runt den summan, 25-30 000. Idag, alltså, vi behöver inte gå in på siffror. Nej. Men det går väldigt bra för både mig och Anis. Vi har både varit smarta och vi har tur. Vi har tur för att jag och du har varit åsnor sedan vi föddes. Ja. Du har hållit på musik sedan du var liten. Ja. Du har varit inne i underhållning på det sättet. Jag har hållit på med komedi och underhållning sedan jag var fucking 7-8 år. Mina föräldrar skickade mig på teaterskola, smittning. Jag hoppade av, jag tyckte om det. Så vi har haft turen att vi har hittat sätt att tjäna pengar på det vi gör. Men det är sagt, jag känner jättemånga, och du gör också, som har betydligt mer talang än vad jag och Anis har. Men de har inte strategin och det finansiella tankesättet för att kapitalisera på det. Och arbetsmoralen skulle jag säga. Det är också jätteviktigt. Tålamod är A och O. Och även att du ska lära dig av varje skit du gör. Ja, Anis har lärt oss på egen hand. Vi har inte gått en fucking utbildning som lärt oss hur man tjänar pengar. Och vi har gjort så mycket misstag på vägen som vi har lärt oss av att det är helt sjukt. Och vi är väldigt hårda mot oss själv och vi är öppna för kritik. Och vi har också så här, det finns inget annat för oss. Nej. Vi är beredda att offra allt. Jaja. Alltså så mycket vänskapsrelationer, tid med familj, tid och med folk. Och det är också jätteviktigt. Alltså allt är bara det är bara räkna bort. Okej, vi har en sista. Jag sparade den konstigaste till sist. Vi sätter igång direkt. Jag och min flickvän har varit tillsammans i 3 år. Hon har en tvillingsyster som ser exakt likadan ut. De är enäggstvillingar. Vi alla hade varit ute och festat och bodde ihop i en stor lägenhet i Göteborg. Vi hade kommit hem och jag hoppade in i duschen. Efter jag varit i duschen, efter vi varit ute, så la jag mig i sängen och idkade samlag med min tjej. När jag tittar upp så inser jag att det är hennes tvillingsyster jag precis haft sex med. Vi har inte pratat om det sedan dess, men det äter upp mig inifrån. Vad ska jag göra? Vad är det för fel på hennes syster? What the fuck är hennes syster? Ja. Och hennes syster måste ju fatta att det var han. 100%. What the fuck? Tror du hennes syster någonstans tänkte att han tror att det här är den andra? Det gör allting ännu värre. Bro, ibland finns det vissa problem. Jag kan inte se. Om jag inte kan hjälpa dig att hålla käft. Om jag håller käften, det är kört. Om jag frågar så här, har han gjort fel? Om han har haft minsta aning om att det är enäggstvillingen. Men det påstår han att han inte har haft. Om vi utgår från vad han påstår, nej. För att det finns, det är... Om de liknar varandra så är det, och de har druckit, så föreligger sannolika skäl för att han faktiskt kan ha missuppfattat det som att det var hon. Icke jävla advokat så här alltså. Men ja eller nej. Okej, så om han ska gå till sin tjej nu och berätta det här. Berättar du? Jag tror inte, alltså så här, jag hade inte varit rädd för att berätta för att jag har gjort något fel om jag inte har gjort något fel. Jag hade varit rädd för att fucka tjejens relation med sin syster. Så vad, om du är han, du är i hans skor exakt nu, vad gör du? Ta med dig till din grav. Vi kanske borde han prata med systern om det då? Kolla, om jag har gjort något fel, jag kommer erkänna det fastän hon blir olycklig för principer. Om jag inte har gjort något fel och hon kommer bara bli jätteolycklig av att veta detta. Jag hade hellre hållit henne borta från henne. För att hon, det kommer också vara jätteakord. Varje gång hon tar med hennes kille någonstans. Hon kommer inte våga ha hennes syster där. Okej. Okay. Om... Jag försöker bara tänka ut så här. Okay, Lägg din bror ha hjälp på din fru. Ja, nej, jag hör dig. Om han går till systern. Och bara, vi har gjort det här. För det här äter upp honom inifrån. Ska jag. Nej, jag har låtsas som ingenting. Ursäkta. I all oändlighet. Hallå. Jag hade gått till systern. Och bara, vad gör vi? Du känner din syster bäst förmodligen. Det är bäst. Den var jätte... Bra, Anis. Den var riktigt bra. Och sen jag så tänkte inte så långt. Och sen så får de tillsammans avgöra du vad som du går och frågar systern. Pull up på systern. Och säg, vad hände? Ursäkta. Ska vi prata om det här? Kan du förklara det här? Berätta för mig, snälla. Du känner henne bäst. Vad tycker du vi ska göra? Men varför sa du ingenting när jag bad dig? Ja, så. Det var jättebra. Ja. Du lägger hela ansvaret på henne direkt.
Hon är ändå den skyldiga parten. Ja. Hon är mest skyldig. Men om hon säger, men jag trodde du fattade. Men då är du en fucking, jag vill inte säga det ordet, men du är en skitig syster. Då hade hon sagt, jag tror du fattar, hade jag sprungit till min tjej och sagt, din syster är en ka. Den är fucked up, jag vet inte faktiskt. Ja. Jag beklagar. Och det är där någonstans vi kommer avrunda den här videon. Det har varit kul, det har varit hetsigt. Jag är lite utmattad nu efter det här. Jag är jättetrött. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Jag kommer länka Philips sociala medier i beskrivningen. Gå in och kolla, gilla och allt annat man måste göra. Följ oss på Instagram. Allt kommer finnas i beskrivningen. Följ oss på Twitter och ge oss massa kärlek. Och tack för den här kärlek. Tack för den här support. Tack för att du var här igen. Och vi ses när vi ses. Motherfuckers. Hej. Honey, i alla fall.